Hej och välkommen till veckans upplaga av Travspegeln, och inga pengar att lira för den här trevliga V65-fredag. Tyvärr, Supersid hann inte riktigt med sista 300 där att avgöra, men det var lite kuskseger av Ove Berlin från Hudiksvall, men ingen skugga ska falla över Jonas Wallén. Han körde efter hästen förmåga och blev ju tvåa. Nu laddar vi om, och den här veckan har jag två bra spikar tycker jag, även om inte de är några stora oddshöjande, så tycker jag ändå att de båda två ska ha bra chans i respektive lopp. Men vi börjar den första avdelningen och sträcka 3, Önsacke Disoldi. 9, Lyckes Gold Lane, som Ulf Olsson berättade var en trevlig bekantskap. Han vann på V4 i söndags uppe i Östersund. En ny bekantskap, Gabriella Kjellberg tränade. Och hästen hade varit riktigt duktig i något jobb, och Ulf tyckte att det hade varit öppet spår nu till fredagstävlingarna, så trodde han på en bra chans. Nu blev det ju lite utlämnat, men definitivt ett V65-sträck, och vad han kunde förstå skulle den här hästen tävla barfota runt om igen, som han har gjort i sina 3 senaste starter. Vi har lite bilder på en häst som hade lämnats in i proffsträningen, nummer 10 Parkin, och Henrik Svensson rapporterade att hästen hade blivit väldigt förbättrad. Han var riktigt bra i jobben, och här visar han ju på upploppet och sista 400 här att han hade förstått det här. Han har ju gått hyggliga lopp också för ägaren Björn Persson, som hade en härlig intervju i vinnarcirkeln. Han skulle låta han göra den här starten också, sen skulle han ta hem honom igen. Han har varit lite på uppfostringsanstalt kan man väl kalla det. Han är faktiskt 13,5 sista varv och 13,1 sista 5. Duger han något här också, och given markering på kupongen. 11 Björnjägaren har vi lite grann tycker jag att bevisa. Var ni med nere på Romme senast där Real Raby vann, och Tommy Jansson ledde, överlät Robert 1500 meter från mål, och sen kunde han väl hänga med till ungefär 100 meter kvar, sen stömde han ordentligt sista meterna in mot mål, men och blev utan pengar. Men ja, lopp i kroppen, och Robban tar vi alltid med. 12 Starlook har ju varit en liten käpphäst för oss i den här travspegeln under året, och vi har haft med honom vid ett flertal tillfällen. Pratade med Lars Wiksten för några timmar sedan då vi spelade in det här på tisdag eftermiddag, och han var riktigt nöjd med hästens sätt att sköta loppet upp i Dannero. Nu har han tagit åt sig träningen och har ju vunnit sprung ungefär tidigare, som han haft lite handbroms i sig, så att det här ser intressant ut. Har han hittat rätt, men han var inte inne Lars på att han skulle runda alla. Hästar jag kallar för kallblod, ett gammalt anrikt lopp, och här har vi ett par favoriter som säkert inte behöver mycket vingar på vägen för att förlora. Jag tänker min V65 med 3 Aspe Olof, och då börjar vi att titta på Aspe Olof när han vann senast och kommer in i loppet på sista långsidan. Och Persson är fräck, det kan man väl kalla i alla fall, när han kör invändigt på sista långsidan, och så skriker han till lite när Arne Forsberg på väg ner mot andra spår. Arne rätar upp hästen, och smidigt och lätt kommer Aspe Olof fram utvändigt ledan. Sen så fortsätter ju Persson att jaga Järkefax som leder loppet, och det är ju i stort sett strid ända till 100 kvar, men sen visar ju Aspe Olof att han är riktigt, riktigt bra. Det känns som att han har hittat en växel till i sommar här, och att han inte ska ha, som jag tycker, några alls som helst problem med distansen. Det kan vi väl titta på i loppet ifrån Hagmyren i somras när han var tvåa i Hagmyrens hästägarkanna. Den dagen så mötte han Silkefax, han har väl ett par hundratusen mer i alla fall, även om inte han har varit speciellt lysande de här sista 2 säsongerna, så finns det igen, och han avgjorde sista biten in mot mål, kanske för att han var lite hårdare. Men Aspe Olof, ja, en klar första häst i alla fall för mig. I samma lopp på Hagmyren som Aspola varit med någon gång så har Årbusa nummer 4 varit med. Hagmyren senast så gjorde hon ett kanonlopp. Hon fick ju harva ut i spåren av sista 1000, och ja, får hon ligga på rulle så glöm inte bort henne. Jag plockar med en liten stänkare också i form av nummer 7, Bodbäcksjal. Har mött miljö nu och hamnar hos Linda Hedström nere i Bergsjö. Tidigare var det hos duktiga Susanne Österberg. Minns ni när han var faktiskt med in på upploppet här och stred mot Stamping i julas? Och det är en häst som har hög kapacitet. Och är, ja, jag är inte helt borta i det här loppet tycker jag. Och senast i Bollnäs så gick han en 26a sista 1000. Han var väl någon halv längd efter Järkefax då i lopp som Bångsbofax vann. Men då har han ju inte tävlat för Sölk och kommit mål på länge. Och tiden 27-7 inger ju lite respekt. Favorit kanske nummer 10, Lapplotes blivit. Har tittat lite på bilder på segern efter flera års frånvaro, så startade han där för en vecka sedan och vann. Han hade vunnit dessutom på Ammerån på en 25,5-26 tid. Starten före, men det syntes inte på programmet, så att det var inte så mycket att säga om det.
Men jag tycker ändå att han, ja, det måste vara en riktigt intressant häst det här. Som, om ni vet, hur minns att han hoppade i mål här, en häst jag kan för några år sedan. Så att distansen har han definitivt inget problem med. 3-4, 7-10 i V65-2 och vi vänder blad till kanske V65-ans svåraste lopp. Ja, jag tycker ändå att vi tittar på nummer 3, Spring Soul. Var med på Bergsåker för Per Linderoth för några veckor sedan. Och då gjorde han, tycker jag, ett riktigt bra lopp. Jag hade ingen uppfattning alls om hästen, men det var full körning första 1000. Jenny Åsberg tryckte på utvändigt och han gav sig lite kanske sista 50. Men det får man ha lite grann, tycker jag, lite förståelse för att det var full körning och Valeroso som vann, den kom ut från ryggledaren och det är inte så mycket att säga om att han fick stryk. Sen på Solvalla kom han bort ett lopp där man blev uppbullat och körde Robert Berg, och nu kan man väl tro att Per Linderoth igen då har lite känsla för att hästen skulle kunna få en bra lopp eller även spetsa, som Peter Stefan Arvidsson trodde. Vi går vidare till hästarna 6-4, Eurocoin var lite blek senast kanske och galoppera bort sig. Ta med nummer 6 Linde Tornado, 8 Global Lordi som är åtgärdad efter senaste starten, gavs ju då lite grann sista 50, och nummer 12 Quick Jock som är värd ett eget litet kapitel. Varför ska ni snart få se bilder? Ja, Quick Jock, han köptes på, kanske inte på min inrådan, men tips via mig till Martin Ohm och hans pappa Gullemar, eller hela familjen var väl naturligtvis med. Det var Samuel Ren som tipsade om hästen, han skulle dra ner lite grann och tyvärr så har det visat sig att han inte har fungerat så speciellt bra. Men här ser ni Robban Berg plocka fram alla sina körkunskaper, kanske inhämtat ifrån Alf Jonsson-tiden, avgör det på väldigt sätt, fint sätt. Tävlar han barfota igen så kan han bli rolig. Men det var så här, efter 4 segrar för Robert, så jag med mitt döma huvud naturligtvis, så tyckte jag att om han nu hade han kört limousin i 4 segrar, så tänkte jag att ja, vinner lopp 12 också Robban med Quick Jock, ja då ska jag cykla en bit, sa jag. Och eftersom vi hade Ulf Olssons säkerhetscykel med stödhjul efter hans olycka i fjol i augusti här på stallbacken, så loppet hade gått i mål. Ja, då kom det ju en bössiga kompis, bland annat Kjell Svonstedt, och någon till att överlämna cykeln. Och här får ni se den defileringen som avslutning, för säger jag någonting, då står jag för det. Ja, vi är framme vid veckans första singelsträck, nummer 6 Nelly Damour i den fjärde avdelningen. Det var bilder från Hagmyren när Nelly Damour gjorde debut i Monté. Victoria Strand-Jörgensen är väl förmodligen en av de skickligaste tjejerna vi har, eller överhuvudtaget monterar utan. Ni ser här att hästen rullar över strax efter 50-100 ridna och galopperar. Inte så mycket om att säga om det. Sen kommer han tillbaks när vi kommer in 600-500 kvar någonstans här. Och ja, jag blir väldigt imponerad faktiskt. Jag tycker att om man tittar på Nelly Damour, hon sitter ju fullständigt oriden i sista kurvan. Och sen när hon lyfte ut den, okej, det var väl inte kanske lika vassa motståndare som hon har nu på fredag. Men ändå, ja, det här var ju verkligen imponerande tycker jag. Och upploppen ner här när hon växte, vilken överväxel. Senast så vann hästen via 12 sista 1000, berättar Jörgen Westholm på tisdag eftermiddag på väg till Gävle. Så att det var full form på hästen. Ja, jag kan inte se den förlora om inte det blir strul. Men det hoppas vi väl att det inte ska bli. Nu när tjejerna har fått en jättechans att få visa upp sig på V65. Tycker jag är kul. Bra skvågat till hälften vunnen. Hoppas att tjejerna känner ansvar och sköter sig så att de inte behöver ha några många omstarter.